O PF nummer 6, beräkna 10 upphöjt till negativ x om log x är lika med 0. Okej. Okay. Det betyder så här att vi har ju log x är lika med 0. Om vi tar 10 upphöjt till log x är lika med 10 upphöjt till 0. Så de tar ut varandra, x är lika med 1. Egentligen. Det går bra också att skriva så här log av 10 upphöjt till 0 är lika med 0. Så. Och den här ju är 1. Så x är lika med 1. Så har vi 10 upphöjt till negativ 1. Enligt här nu då. Vi ska beräkna den. Det blir en tiondel. Så ni kan skriva en tiondel. Eller ni kan skriva 0,1.